Alltså det här är riktigt bra grejer. Alltså. Helt otroligt att det kom in så mycket till min sommarlov. Wow! Alla underbara sommarlovstittare. Jag hoppas att ni har en skön lördag. Och hej! Hej, sommarlov. Hej. Jag håller på att kolla på sommarlov i husvagnen. Titta bakom dig. Tack så mycket för det, Johan. Vad härligt att kolla på sommarlov i husvagnen. Och var det sommarskuggan som skymtade förbi där, va? Var det nog. Vill du där hemma också skicka in en sån här film när just du tittar på sommarlov, gå då in på sommarlovssajten så finns all info som du behöver där. Ja, filmerna som vi ska se idag är Kylskåpsparty. Och så blir det Arthur och Excalibur. Och sist ut är familjen Valentin. Det är ju härligt alltså. Mycket bra film på gång. Och mycket bra post som vi får in här till minisommarlov. Titta bara här va. Nu har vi fått in en till sån här buss. Ser ni? Och den kanske vi ska ta och ställa ner. Vi ställer väl ner den här eller hur? Jag får gå ner. Det är Stella 7 år som har skickat in den till sommarlov. Man får fickparkera den lite. Och titta vem som åker rutschkana. Sommarskuggan. Sommarskuggan på rutschkanan. Det är inte en vanlig syn va? Det är det inte. Det finns massa mer här. Vi ska se den här. Oh, kolla den här. Ett slags fordon här alltså. Här, nu ska ni få se vad det står här. Till sommarlovs miniland. Detta är en skuggslämsborrmaskin. Wow. Först borrar den in i vulkanen. Sen suger den ut allt skuggsläm. Sen behöver ni inte oroa er för vulkanen mer. Och det är från Jona, 6 år i Jönköping. Okej. Den borrar sig in. Nu dog den här. Nu ska vi se om vi kan mäcka lite. Ja, nu kanske den där är safe då. Tack så mycket för det. Ska vi se vad vi har med här då. Aha, jag tror att jag har mycket riktigt. Alltså den här ställer jag ner direkt så ska ni få se. Här har vi alltså hinken. Till Marcus, här är hinken till din miniatyrvärld från Marta från Stockholm. Alltså hinken där man kan få ledtrådar och skuggsläm och sånt där. Där kanske någon får stå. Du får stå där. Det blir, oj, du får ligga där. Du kan ligga där. Det blir bra. Ja, hörni, fortsätt gärna skicka in grejer till mini sommarlov. Och nu tycker jag vi tar och njuter utav lite fest. Ja, här har ni kylskåpsparty. Alltså det är så bra med mini sommarlov för att med hjälp av det här så kan man liksom testa saker som skulle kunna ske i stora vanliga sommarlov liksom. Som till exempel hinken här till exempel. Tänk om chefen. Det får vara den här jordgubben. Chefen får vara den här lilla jordgubben här. Alltså, den är lite äten sådär, men det gör kanske ingenting när det är chefen. Så är chefen ute och, där, ut och går så här. Så går den så här. Ställer sig här. Oj, vart det lite mos där, men det gör inte så mycket. Det är chefen. Oj, så. Då får du lite jordgubbsylt där. Men okej. Okay. Och sen så råkar chefen ställa sig liksom under hinken va. Och så är den laddad av en händelse. Och så bara, åh här står jag. Och så. Och så välter chefen allting och bara, wow, jag går vidare, säger chefen. Jag ser ingenting. Äter lite av den här kärlekstårna. Åh, blir helt kär i allt. Och bara, hamnar ner. Men vad är det här nu då? Hej chefen. Man kan vara kompis med fler än bara korvar, spöken, drakar, vampyrer och tv-programledare. Alltså, man kan också vara det med insekter.
Därför ska du få ta hand om min vandrande pinne idag. Hon heter Penny. Pennypinne. Här är en lista på vad hon behöver. Hälsning av varmkorven. Nej men snälla rara korven, va? Vad är det du utsätter mig för? Fast i och för sig är det det som krävs för att vara med i kompisklubben, så får jag väl bita i det äpplet också. Se till att Penny alltid har färska blad att äta på. Du var med i en glupsk liten rackare. Nej, förresten. Mina krukväxter håller du dig borta från. Hör du det? Vad tusan får jag tag på färska blad någonstans? Ska vi se. Färska blad, färska... Nej. Alexander Hermansson. Till Malin Olsson. Är det? Ja. Nej. Ja, men det här blir perfekt. Ja. Hej, lille Pennypinne. Nu blir det mums-mums, förstår du. Vi ser. Så. Så. Hopp. Ja, ät på nu, Penny. Bon appetit. Lite mer här och lite glad också. Så. Där ja. Här blir nog bra, ser du. Ja, det blir buffé då. Ja. Så. Varsågod, Penny. Ja, jag ska inte snålas inte. Sanna Nilsen, du får hitta på någonting annat. Så där ja, det var nog allt. Smaklig måltid. Ska vi se, vad står det med här då? Penny är törstig och behöver dricka varje dag. Spraya hennes terrarium med vatten. Jaha. Ja, det kan väl inte vara så svårt i alla fall. Så där. Så där ja. Oj. Nej, nu blir det styv kuling här över norra Götaland. Oj, vad det regnar. Ta skydd, Penny! Ja, men du, här var du riktigt duktig på, chefen. Tackar, tackar. Tänk att vi har en liksom, liten portal här i minisommarlov. Ja, och att vi har en portal i sommarlov. Hur mäktigt. Det finns faktiskt en portal hos Arthur och Excalibur också. En feportal. Ja, det var nog det bästa att formelboken försvann. Ja, det tror jag. Så att ändra på det förflutna, det kan få oanade konsekvenser. Alltså. Det kan det få. Se där, ja. Lite post så här. Trevligt. Här. Aha! Det är ni. Buster. Läckert. Vad har vi här då? Hej sommarlov, jag har gjort ett kompisarmband. Jag älskar kompisklubben. Det var en jättebra idé att skapa kompisklubben. Från Vera, 8 år, från Lidköping. Håller med verkligen Vera, alltså, det var riktigt bra. Mer post, okej. Vad kan jag? Nu ska vi se. Hej sommarlov. Ja, det är ett litet brev här också. Nu ska vi se. Hej sommarlov, jag heter Gina. Jag är 7 år och bor i Varberg. Jag har ett kompisarmband och har en kompisregel. Inte bestämma för mycket själv. Bra Gina, den ska upp på kompisplanket. Helt klart. Var det här sista? Det var inget mer än den här. Nej, det var tom där. Ja, tack för... Wow! Det bara blir mer och mer post. Vad kul. Hej sommarlov, PIL, bästa programmet. Jag heter Otis och är 8 år. Här kommer en sommarskuggattack. Chefen får skuggsläm på sig, rätt åt honom. Jag tycker att chefen är koko, rolig och dum. Jag älskar er, hej då. Blixten. Och så en bild på en sköldpadda. Jag är med i kompisklubben. Bra. Men det där var nog all post där va? Ja, det var det. Se där ja. Jaha. Får vi ta och hitta på något annat då? Det här borta är det. Så mycket post, kul. Jag tycker att en bra kompis är omtänksam, snäll och lyssnar. Detta från Nova. Ja, om man bara väntar lite grann nu så kanske det
kommit. Helt fantastiskt. Titta här. Sommarlov är bäst. Angelica och Alex. Och sen så här. Jag heter Lyra och man lyssnar och man hjälper de som är ledsna när man är vänner. Ja, jag håller verkligen med Lyra. De här tipsen alltså, de måste verkligen upp på kompisplanket. Jag får ta och skriva dem. Jag skriver dem nu såklart. Penny tycker om att hålla sig varm. Ja, så det gör du. Hur ska vi lösa det då? Hej på dig, Penny. Då är det dags att njuta av en varm och skön liten sommarbris. Du är ett geni, chefen. Åh, jag tackar dig. Hoppsan. Nej, hoppsan. Nej, nej men hoppsan. Oj, nej. Vad hände? Nej. Oj då. Ja. Men. Penny! Penny! Är du kvar? Penny, hallå! Är du? Åh, herregud. Och snart kommer korven. Penny, ligg still, lugnt. Så, en kvist där och en liten fjäril där och... Hej, chefen! Åh! Hej på dig, korven! Hur har det gått idag? Ja, jo, just det. Bra, strålande faktiskt. Jag och Penny Pinne, vi är riktiga bundisar nu för tiden. Hon är både mätt och våt, varm och ja, där inne någonstans. Okej, okay. Ja, vad bra. Bra jobbat, chefen. Jag visste väl att man kunde lita på dig ändå. Och du, visst har du saknat mig, din lilla gulle-gulle-gulle-gusse? Sådär ja. Inte bestämma för mycket själv. Alltså, ni har otroligt många bra tankar om vad en bra kompis är, tycker jag. Okej, håll i er. Nu blir det spännande. Precis som vanligt, här har ni familjen Valentin. Vilken tur att de inte blev upptäckta där i labbet. Nu är det oerhört spännande och man ser ju fram emot nästa avsnitt. Hörrni, man kan göra saker precis som vanligt. Som till exempel så här. Jag skulle ju precis som vanligt då kunna gå ut genom bussdörren så här. Eller så gör man saker på ett nytt sätt. Genom att gå ut genom fönstret, till exempel. Det har jag ju aldrig gjort förut. Då kan man liksom, att man kanske gör så här kanske. Och så, aj, nu, oj, nu kom det rost på mig. Så! Och 3, 2, 1, hopp! Sådär ja! Ja, det kan vara skönt ibland att göra saker på ett nytt sätt. Och ibland är man också ny i olika sammanhang. Som man kan vara ny i klassen kanske. Eller så är man ny i en förening. Och då tycker jag att den här kompisregeln är riktigt bra. Låt nya kompisar vara med. Ja? Det är ju liksom hur skönt som helst. Om man låter nya kompisar vara med så blir det ju liksom roligare och härligare för alla. Jag brukar tänka så här när jag är ny på ett ställe. Att jag kan få vara det. Att jag inte behöver ha så himla bråttom, eller hur? Med att skaffa nya kompisar. Utan jag kan bara vara på ett ställe där jag är ny. Och vara ny. Så brukar det lösa sig med tiden. En som var ny i en skola för 2 år sedan är Freja. Hon flyttade till Västerås och blev ny i en klass. Och vi har henne med på lina här. Hallå Freja! Hej! Hej! Du, visst är du med i kompisklubben också va? Kan du visa ditt armband? Ja. Läckert! Du, för 2 år sedan var du ny i klassen. Hur kändes det? Mm. Det kändes bra. Ja. Det kändes som att man liksom så här... Det var många som så här gick fram och så här välkomnade mig så här liksom. Så här. Ah, vad härligt att de var så här schyssta. Hur gjorde du liksom för att få nya kompisar i klassen? Ja, det var... mer de som det
Det var mer de som var modigare än mig. Det var liksom de som gick fram till mig och så frågade. Och så. Känns det undrade viktigt om det där de att... vill vara med och lek. Känns det viktigt det där att man är modig liksom och går fram och gör det? Alltså det är viktigt att gå fram och prata med en ny person. Alltså rätt, för att ibland kan man glömma bort det och så får man ingen kompis på rätt länge och så vågar ingen. Just det, just det. Men du, tycker du att det är något särskilt man ska tänka på om någon är ny i klassen? Att man ska så här vara snäll, alltså så här ovanligt snäll, alltså så här snällare mot den människan som är ny så att den känner sig välkommen. Mm, ja. Det håller jag verkligen, verkligen med om. Du, vad heter det? Vi har fler kompisregler här också. Vi har till exempel så här, var kompis med dig själv. Är du en bra kompis med dig själv? Ja, jag tycker att jag är det. Ja, men det är ju så otroligt viktigt att vara det. Men du, vad ska du hitta på mer i sommar här då? Jag ska åka och tälta med min mamma och min bonuspappa. Och jag ska bada och titta på film. Det låter ju superhärligt ju. Du, njut av det och ta hand om dig. Och tack för att du delade med dig. Ha det så bra. Varsågod. Hej då. Hej då. Hörni, och hoppas att ni får en fantastisk dag också. Och kom ihåg alla bra regler här från kompisklubben-tavlan. Alltså. Otroligt bra tips. Låt nya kompisar vara med. Var kompis med dig själv. Peppa. Var schysst mot djuren och naturen. Och ställ upp. Ha det så jättebra. Hej då!